Äldreomsorgslyftet, det är en satsning, en statlig satsning för att stärka äldreomsorgen helt enkelt. Och det handlar om att utbilda personal som har jobbat ett tag men som inte har dokumenterad undersköterskeutbildning. Just nu har vi ungefär 90 medarbetare som utbildar sig. Och i början av juni i år så kommer 55 av dem att vara färdiga undersköterskor. Satsningen fortsätter. Så till hösten startar ytterligare två grupper. Ungefär 40 personer. Och i januari 2023 så startar ytterligare 40 personer. Så att det här är en satsning som förhoppningsvis och jag tror kommer att göra skillnad faktiskt. Det bästa sättet att studera på när man kan jobba samtidigt faktiskt. Vissa kurser har varit ganska tuffa, särskilt medicin. Mycket nytt som man aldrig har talat om, hur celler är uppbyggda och så. Men det har varit bra lärare och man har fått tid att verkligen lära sig nytt. Så. Sen är det mycket självdisciplin, för man får ju göra sina uppgifter hemma. Mm. Så är det. Det tar ju sina timmar. Ja, jag har nog haft mer självdisciplin än jag brukar. Att faktiskt göra en uppgift i veckan. Vissa har kört göra alla uppgifter på slutet. Då blir det kanske lite stressigt. Nej, jag tycker väl inte att det är skönt att vara färdig. Jag skulle jättegärna fortsätta med någonting. Tycker det är kul. Så kul att bryta av från jobb också. Träffa lite nya människor och så. Det känns bra. Sen har den här utbildningen varit väldigt bred och bra tycker jag. Fått uppleva väldigt mycket. Den största tillgången har varit klasskamraterna tycker jag. Eftersom vi inte jobbar på samma ställe. Och det är såklart skönt att vara klar. Vi har läst 2 år. Och så är det ju framförallt skönt att kunna mycket mer än man kunde in. Det känns som att man har en annan trygghet i sitt yrkesutövande tycker jag. Man kan möta brukare på ett helt annat sätt. Både psykologiskt och ja, liksom det hårda vårdmässiga. Typ. Sen jag jobbar ju i regionen så att man jobbar med biståndsbedömd hemtjänst. Och det är rätt fantastiskt. Man får jobba med folk som har behov av att få hjälp.